Hejsan alla! Jag är tillbaka med en ny film om dialoger i vardagen. Idag är vi hos tandläkaren. Vi har Lars här på bilden som har ont i sin kindtand och han ringer till kliniken, han ringer till tandläkaren och bokar en tid. Och sen har vi också när han kommer till tandläkaren och får en behandling för sin tandvärk. Glöm inte att det finns undertexter på svenska, men också på andra språk. Jag har också gjort en ordlista med svåra ord och uttryck i filmen som jag förklarar för er. Vi börjar och tittar på första. Välkommen till tandkliniken. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej, mitt namn är Lars och jag vill boka en tid hos tandläkaren. Jag har fått olidlig tandvärk i en av kindtänderna. Vi har ordlistan. Boka en tid. Det betyder att man schemalägger en tid för ett möte här. Lars vill boka en tandläkartid. En tid hos tandläkaren. Och han pratar om olidlig tandvärk. Olidlig, det är att något som är väldigt svårt att uthärda eller att stå ut med. Att det gör väldigt, väldigt ont. Och tandvärk, värk, man kan ha huvudvärk, ont i huvudet. Men tandvärk, då har man ont i en tand. Och han har tandvärk i en av kindtänderna. Och kindtand, det är då en tand som sitter längre in i munnen här bak. Okej Lars, det låter jobbigt. Har du haft ont länge? Det började för ett par dagar sedan och nu kan jag knappt tugga på den sidan. Något är jobbigt, det låter besvärligt, svårt, krävande, det är svårt att hantera. Att han har ont såklart. Jag kan knappt tugga. Knappt betyder nästan bara lite. Precis, bara tugga. Att man kan tugga lite. Och tugga är när man använder tänderna och käken för att sönderdela maten till mindre bitar. Vi behöver tugga maten innan vi kan svälja maten. Och har man ont, då kan man knappt tugga på den sidan av munnen. Högersidan eller vänstersidan. Jag förstår. Vi har en ledig tid imorgon eftermiddag 2:15. Passar det dig? Jag har en lucka mellan 2 möten på jobbet just då, så det funkar bra. En lucka, man har ett lucka i sitt schema till exempel. Det betyder att det finns ingenting där, man har inga planer, man kan disponera tiden hur man vill. Så det funkar bra, så funkar det ett slang, vardagligt uttryck för att det fungerar bra, det går bra, det passar bra. Så det funkar. Det är ett väldigt bra uttryck. Det funkar. Så, då är du välkommen till tandläkare Erik Hansson 2:15 imorgon. Tack för hjälpen. Hej då. Och nu är Lars hos tandläkare Erik.
Hej Lars, välkommen! Hur känns det idag? Fortfarande lika ont i tanden? Hej, det gör fortfarande lika ont, om inte värre. Tror du att det är ett hål? Låt oss ta en titt. Sätt dig ner i stolen så börjar vi. Ta en titt, det betyder att läkaren undersöker och tittar i munnen, granskar något snabbt. Lars säger att det fortfarande gör ont, om inte värre, att han har till och med mer ont, det har blivit värre, värken har blivit värre. Och tror du att det är ett hål? Han pratar om ett hål, att man kan få ett hål i tanden om man äter mycket godis och inte borstar tänderna till exempel. Jag ser att du har ett hål i en av kindtänderna. Vi kan laga det och samtidigt ta bort lite tandsten som jag ser att du har. Vi kan dessutom göra en ny röntgen. Gör det du måste. Det har blivit så dyrt att gå till tandläkaren. Men jag kan inte gå runt med den här smärtan. Tandsten, det är en hård beläggning som bildas på tändernas yta av mineraler från saliven och matrester. Därför är det viktigt att vi använder tandtråd och att vi borstar tänderna så att vi inte får tandsten. Röntgen, det är en medicinsk bildundersökning. Man tar ett foto med röntgenstrålning så att man kan se en bild här av tänderna och rötterna för att se om det finns hål. Smärta, det är en obehaglig, sensorisk och känslomässig upplevelse som kan uppstå från en skada, sjukdom eller annan fysisk eller psykisk orsak. Smärta, det gör ont. Man har smärta, värk, smärta. Så där, nu var vi klara med det akuta. Men röntgenbilderna visar att du har ett till hål som behöver lagas. Och nej, inte ett till. En olycka kommer sällan ensam. Det är väl bara till att bita i det sura äpplet och boka en ny tid och se glad ut. Kan vi hitta en tid efter sommaren? Jag har det lite kämpigt med ekonomin just nu. Så tandläkaren säger att vi är klara med det akuta. Och det akuta, det är det som man måste fixa här och nu. Alltså till exempel då att Lars har ont. Så det är akut. Man måste ordna det först. Tandläkaren lagar hålet i tanden. Och sen har vi några idiomatiska uttryck här. En olycka kommer sällan ensam, brukar man säga. Om det händer en dålig sak så brukar det hända 2-3 dåliga saker. Ni vet, nästan som en ketchup-effekt. Du vet, man försöker skaka ketchupflaskan. Det kommer ingen ketchup och plötsligt kommer mycket ketchup. Samma när det kommer problem så kommer det många problem samtidigt. Han pratar att det är väl bara till att bita i det sura äpplet. Det här att man kan inte skjuta på sina problem. Man kan ju bara vänta till en annan dag. Men att bita i det sura äpplet eller ta tjuren vid hornen kan vi också säga. Det betyder att man måste ta itu med problemet. Man måste ju lösa problemet. Man kan inte vänta. Så han vill boka en ny tid och se glad ut. Se glad ut betyder acceptera. Betala och acceptera att det kostar pengar. Men han har det lite kämpigt med ekonomin just nu. Att ha det kämpigt betyder att man har problem. Att man kämpar, att det är svårt med ekonomin. Han har lite pengar just nu. Man kan ha det kämpigt hemma med barnen. Man kan ha det kämpigt i en relation och med ekonomin. Att det är svårt.
Jag förstår, men det är viktigt att ta hand om det innan det blir värre. Jag har en tid i början av augusti. Passar det? Vi kör på det. Då är jag tillbaka från semestern och även fått tillbaka på skatten. Så det ska inte vara några problem. Lars säger att han har fått tillbaka på skatten. Och ni vet, varje år när vi har deklarerat så brukar de flesta få tillbaka pengar för att man har betalat för mycket skatt. Sen har man otur, då får man betala att man har betalat för lite skatt. Men Lars har tur och han ska få tillbaka pengar från skatten och det får man under sommaren oftast. Okej Lars, då har jag bokat in dig den 4 augusti klockan 8:30. Tveka inte att höra av dig tidigare om du känner att du får mer problem innan dess. Det ska jag göra. Tack för hjälpen, ha en bra dag så ses vi i augusti. Dagens behandling gick totalt på 2350 kronor. Du kan betala i kassan när du går ut. Där kan du också välja om du vill dela upp din betalning. Ha en riktigt skön sommar, Lars, så ses vi i augusti. Tveka inte, alltså ska jag inte, det betyder tveka, att man inte är säker. Ska jag eller ska jag inte? Hör av dig betyder till exempel om jag säger till dig, hör av dig, då vill jag att du ska kontakta mig. Tandläkaren vill att Lars ska kontakta tandläkaren om han får problem. En behandling, ja det är olika. Det kan vara att laga en tand, det kan vara att ta bort tandsten. Det finns olika behandlingar inom sjukvården. Och dela upp betalning, det betyder att man tar avbetalning, man betalar lite varje månad. Det var allt. Hoppas ni tyckte om den här dialogen hos tandläkaren. Gilla, kommentera, det hjälper mig så att jag kan spela in fler filmer. Ha en fin dag. Hej!